Ja, Dennis, det blev förlust här, 3-2. Mm. Vad säger du om matchen? Nej, men jag tycker vi börjar rätt så bra första 10-15 typ. Trycker ner dem ordentligt och sen har vi en liten dip där. Så får de in ett inlägg som blir mål på ingenting egentligen, och det är klart det påverkar oss. Och sen tar de över halvleken, så blir det en tuff halvlek. Men så får vi in reduceringsmålet och kommer ut andra halvlek på ett mycket bättre sätt. Vad är det du tycker i andra då som vi gör bättre? För jag håller med dig om att det ser betydligt mycket bättre ut då. Nej, men vi är mycket rakare. Vi har högre energi i allting vi gör. Vi springer mycket smartare också. Det känns som i första springer vi mycket, vi vill mycket, men lite en och en. Vi hamnar lite enskilt, så det blir ingen effekt. Men i andra får vi till det som ett lag. Får igång pressen bättre och offensivt också. Vi hittar fickorna bättre och kommer till sista tredjedelen. Och där får vi in 2-2 också ju. Och sen, ja, 3-2, det är väl egentligen slarv. Vi slarvar och de kontrar ju in 3-2. Så sådana bitar måste vi bli bättre på. Hur skönt var det med det där reduceringsmålet precis innan paus? Nej, det är klart, psykiskt jätteviktigt. Det är ett bra mål av Dennis och bra avslut. Så det är klart, det ger oss energi. Vi kom in, vi känner att vi är nära dem, så det gjorde mycket. Och jag tror det syns också i andra halvlek när vi kom ut. Det har varit stor skillnad om vi har stått 2-0. Så det gav oss mycket energi. Och vad säger du om ditt mål då? Ett bra inlägg av Daje som du kan pricknicka in egentligen? Ja, jättebra inlägg. Och han hoppar ju deras försvarare, men jag vet att han inte kommer nå den. Så försöker hålla ögonen på bollen och trycka dit den med kraft. Och det var svårt otagbart för målvakten. Och bra inlägg och bra avslut. Du, vi blickar framåt. Ja, det gör vi.